Paul Romer är professor vid Stanford och en av mottagarna av årets Nobelpris i ekonomi. Eller Sveriges riksbankspris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne, som det ju egentligen heter. Varför får då just Paul Romer vara med och dela det här priset i år? Per Krusell, som är ledamot i kommittén som delar ut ekonomipriset, förklarar det hela så här. Romer har tänkt till ordentligt om teknologisk utveckling och vad är det som driver den? För den ligger bakom i princip varför världens länder växer. Ja, vad betyder då detta? Varför lyckas vissa länder bli rika väldigt snabbt och varför tar det mycket längre tid för andra? Det är egentligen själva grundfrågan här. Varför tog exempelvis Kinas tillväxt sådan fart efter 1980 och framåt och varför gick det inte alls lika bra för Indien? Det här är förstås en relevant ekonomisk fråga för alla som någon gång har funderat kring hur länder kan lyfta sig själva ur fattigdom. Vad är det egentligen som får en ekonomi att växa? Låt oss jämföra det hela med bakning. Om jag ska baka en kaka, då tar jag ägg, mjöl, socker, smör och blandar ihop det i en skål. Och det här är ju var för sig ganska billiga ingredienser, men om jag blandar ihop dem korrekt så blir de förhoppningsvis till något annat. En sockerkaka. Den här kakan kan jag sälja för mer än vad jag köpte ingredienserna för. Jag har alltså skapat värde. Men hur kan jag skapa ännu mer värde? Ja, jag kan ju förstås baka 5 såna här kakor. Eller så kan jag ta hjälp av andra och baka 50 sockerkakor. Men håller jag på så där i all oändlighet så kommer jag ju förstås att ta slut på alla ägg och allt mjöl i hela Sverige. Och det är nu vi kommer tillbaka till Paul Romer. Han hävdar nämligen att värde skapas inte bara av att vi gör samma sak fler gånger eller mer effektivt, utan av att vi hittar på nya recept. Jag kan ju baka allt från finska pinnar till kanelbullar och vaniljbiskvier med i princip samma ingredienser. Och det är det här som är Paul Romers stora poäng. Ekonomisk tillväxt uppstår inte bara för att vi bakar mer eller mer effektivt, utan för att vi kommer på nya och bättre recept att baka utifrån. Och den här insikten spelar förstås enorm roll för vad politiker egentligen kan göra för att uppmuntra tillväxten i ett land. I Sovjetunionen försökte man till exempel öka tillväxten genom att bygga en väldig massa broar och vägar. Och det fungerade, men bara upp till en viss nivå. Sedan kan man förstås investera i kapital istället. Ett företag kan köpa in dubbelt så många datorer, men bara för att de anställda har 2 datorer var att jobba utifrån så betyder det inte alls att de kommer att producera vare sig mer eller bättre. Man kan också göra som Kina försökte göra mellan 1979 och 2015 och försöka minska sin befolkning med politiska medel. Kina bestämde ju att varje familj bara fick skaffa 1 barn och tanken var att om man blev färre i landet som skulle dela på välståndet så skulle var och en av dem bli rikare. Det fungerade inte och Kinas välståndsökning under perioden antas idag ha uppkommit trots enbarnspolitiken, inte på grund av den. Paul Romers förklaring till detta skulle vara att just teknologisk utveckling är en central faktor för tillväxt. Och det här hade andra ekonomer visserligen sagt tidigare, men vad Paul Romer gjorde som var nytt var att fokusera på hur teknologisk utveckling uppkommer. Och hans fokus där låg på idéer, alltså nya recept. Och från det här perspektivet så blir det förstås oerhört tydligt varför Kinas enbarnspolitik inte fungerade. Med en mindre befolkning finns det ju färre personer som kan komma på nya idéer. Och när Paul Romer pratar om innovation så pratar han inte bara om de riktigt stora grejerna. Ångmotorn, antibiotikan eller kylskåpet. Nej, han lyfter även fram de små idéernas betydelse i ekonomin. Istället för att till exempel ha olika storlekar av lock som passar olika storlekar på kaffemuggar så har de flesta kaféer idag bara en typ av lock som passar
alla muggar oavsett storlek. Och det här kan ju tyckas vara en liten och simpel innovation, men den har faktiskt stor betydelse för effektiviteten och vinsten på kaféet. En liten grej med stor ekonomisk betydelse, helt enkelt. När Paul Romer själv fick frågan om vad hans forskning betyder svarade han så här. It teaches us that what happens with technology is under our control. If we collectively set our minds to improving technology of a particular type, we can do that. Det finns med andra ord saker man kan göra för att uppmuntra utvecklingen av ny teknik och därmed tillväxten. Och det handlar om att uppmuntra nya idéer. Och det gör man till exempel genom att investera i utbildning, subventionera forskning, vara öppen för idéutbyten med andra länder och se till att man har ett fungerande patentväsende och så vidare. Det här har inspirerat inte bara väldigt många regeringar och deras politik utan även exempelvis Bill och Melinda Gates Foundation. Paul Romer har helt enkelt fått väldigt många att tänka på tillväxt på ett helt nytt sätt. Och det är därför som han får Sveriges riksbankspris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne.